för att läsa texten för. Ja. För att produktionen i dansbandslåten gör att det inte går att lyssna på den. För det är, du vet, eko och tråkigt liksom så. Med texten. Den stora dagen. Ja. Ja, den är lite over the top kan man tycka. Mm. Men det är ganska stark text. Mm. En gammal kvinna går omkring och pyntar i sitt hus. Idag är det hennes stora dag. Hon har köpt kaffebröd och tårta som smyckats med små ljus. Och en likör av bästa slag. Och när hon lägger på en duk, den finaste hon har, så ringer det på hennes telefon. Hon blir glad och lyfter luren och hör rösten på en kar, hennes allra yngsta son. Asså, säger du det? Du kan inte komma från. Alltså det här är ingenting. Det har inte hänt någonting än. Och det är redan jävligt starkt, eller hur? Du tog fel på vilken dag det var. Nej, det gör ingenting. Om det är något, bara ring. För jag finns ju här var dag. Hon tar fram finservisen. Den med små violer på. En kopp har visst en gång gått i kras. Men hon tänker att det gör nog ingenting. Vi blir ju så få. På mitt årliga kalas. Och när kaffet kokar upp så ringer telefon. Hon glömmer allt och springer därifrån. På ett ögonblick hon mister något av sin illusion när hon hör sin äldste son. Jaså, säger du det? Du kan inte komma ifrån. Du tog fel på vilken dag det var. Nej, det gör ingenting. Om det är någonting, bara ring. För jag finns ju här var dag. Flera timmar drar förbi och dagen blir till kväll. Och en trött gammal kvinna somnar in. Hon har stått där hela dagen och väntat sina barn vid sin blommiga gardin. Hennes kaffebröd finns kvar och tårtan där den står. Den visar hur barn kan överge. Och när dottern ringer finns det inget mer att förstå. För då har ljusen brunnit ner. Alltså, säger du det? Du kan inte komma från. Du tog fel på vilken dag det var. Nej, det gör ingenting. Om det är något, bara ring. För jag finns ju här var dag. Det var det sorgligaste jag hört. Ja. Vad är... Så där är det ju. Ja. Jag tänker på min farmor. Alltså det här är verkligen ett av det sorgligaste jag hört.